Ja, välkomna till Musikens Värld med Billy Opel. Hej och välkomna till den lilla musikkursen vi ska ha här. Vi har pratat om olika instrument tidigare, bland annat har vi gått igenom flöjten och även trombonens glädjeämnen. Nu har vi hittat en ytterligare ett instrument här, och det här är den elektriska orgeln som slog igenom stort på 60-talet. Möjligtvis kanske 70-talet. Det är helt klart en ganska modern tingest vi har att göra med. Det finns inga långa pipor och inga såna här pumpande bälgar man ska ha, utan det här är elektriskt och det är ju det fina. Här har man olika register man kan använda. Ställa in olika hippa ljud. Ett vibrato har vi kan ställa. Och diverse andra saker. Vi ska väl se om vi kan hitta något vi kan spela. Får ni höra lite grann hur det låter? Vi har... Här har vi en. Som ni kanske känner igen. Jag har även en volympedal här. Man kan ställa ljudet. Jag åkte ner till Stockholm och då fick jag se glänsande Porschar och BMW. Men jag har en kärra som är bättre ändå, det är en Volvo 142. Och bilen den går utav helvete, jag blåser om varenda BMW. Däcken och spinner när jag gasar på med min Volvo 142. Solen skiner på blåa skyn när jag åker bort från byn. Kör på halvskytt i blåser om en Renault i min blåa 142. Jag ska åka så långt söderut ända tills min motor är slut. Sätta upp ett tält och där ska vi bo, jag och min Volvo 142.